Då har återigen ett år gått. Så det är dags för MC-träffen. Eller sammandragningen av motorcyklar vid Kolmilan i Flygebyn utanför Karlsborg. Det finns många kända ansikten här uppe vid Kolmilan. Det är väl för många så att har de aldrig åkt motorcykel på hela året så åker de i alla fall hit till Kolmilan för att träffa sina kompisar. Galicien, det är alltså Biscayabukten nere i norra Spanien. Det blev en liten rundtur. Och vi hade varit på en del andra ställen också, så att vi tycker om att åka långt så att säga. Sådana här kortsvängar som till Kolmilan, det tillhör undantaget. Men det är mest för den sociala biten. Det är jättekul att vara här och träffa alla trevliga, likasinnade nuttar. Ja, det gör jag absolut. Ja, det är mycket idrottar, mycket och sånt där. Jag vet att det är det som åker ut lite också. Så här nära Kolmilan kan man bli riktigt rökskadad. Det kan ta månader innan lukten går ur kläderna. I år hade de lovat jättefint väder, så vi trodde ju på ett rekord, men så blir inte fallet. Det är nästan ett par kilometer in i skogen här som det är fullparkerat med motorcyklar.